from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to never end. Lost my head. Att åka borta. Ja, lite. Så vi är där nu. Vart då? Här uppe. Någonstans. Vadå för glass? Var det borta? Fresa och... Ja, här är vanligt. Och där är jordsorbet. Och KitKat. Vad ska du ha? Vad ska du ha? KitKat och Thank you.
filma dig över kanten. Tjuvkiska på dig. Mycket gott. Jag vet inte, du har någon sån. Ja. Hur går det? Fan vad du ska supa ikväll. Varför att du stängde av filmen när du tog? Hä? Varför att du stängde av filmen när du tog? Du tog åt mig. Det var ju bara två. Vårat hotell. Är du nöjd med hotellet då? Ja. Anke. Hola. Revir. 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 The Grudge. The Shining. Länkar där borta, det är våra tror jag. Det är väl det. Har du visat? Har du visat det här? Ja, jag filmar ju det. Någorlunda i alla fall. Så ser det ut. Skål då. Skål. Jag sitter på kvällen och tittar på palm. En palm, två palm. En, två. Jag är väl ändå nummer en, två. Vad är det bättre? Titta på folk då. Lyssna på musik då. Sättas. Och då gör mamma så här. Den har du övat på. Ja. Vad har vi gjort nu? Fick jag någon som skrev till mig. Vad har du gjort för det? Här? Vad har vi gjort? Förlovat oss. Vilket skratt. Är du glad nu? Ja. Har vi längtat efter det hela veckan? Ja, det var flera veckor. Ja. Det finns ställe att göra det på i alla fall. Ja. Tycker du det? Ja, det tycker jag.
Eller sa du att det skulle vara fräckt att flyga? Inte att göra det själv, men... Men så fräckt för någon som gör det. Du säger god natt till dig.